Det är så jävligt dumt. Nu ska jag säga att jag älskar honom när jag har gått och strulat med någon bakom hans rygg. Din lilla horunge håller borta från Ella, fattar du? Hon är fan ganska snygg då. Vill du något eller? Du försökte fucka för mig och Gustav. Alltså du är så jävla patetisk. Alltså du får ju stå för vem du är. Jävla bitch. Hon är så en jävla dramakon. Ändå fint att ni kan hänga med er ex. Den nya säsongen av Strula har premiär onsdagen den 24 augusti här i SVT Barn.